Och nu en extra sändning från Nödnytt. Tjobre, Valhemda. Jo, funkar, rullar vidare. Hej, vi är här igen med nya videor och en ny topplista. Det är mycket sånt här som får oss bättre detta. In Back To med gott folk på funkarlistan. Femte plats. Ett skönt program packat med skön musik, och det är du som bestämmer hur listan ska se ut. Funkar söndag klockan 6 i TV4.